Vi har en månad kvar ungefär på transferfönstret. Så är det är förutsättningarna i Sverige. Det är många som tycker att det är viktigt att man gör klart tidigt med spelare. För våran del har det varit väldigt viktigt att vi hittar rätt istället för att det går fort. Och rätt hittar man när man har de verktygen som kompletterar den verktygslåda som man redan har. Ett fotbollslag är en mängd egenskaper och personlighetsdelar som gäller att det synkroniserar på bästa sätt. Vi har letat efter forward. Det har inte varit någon större hemlighet. Vi har inte valt att göra det till någon hemlighet. Och spekulationerna går givetvis då vilt. Så är det. Vi har gått utifrån egenskaper först och främst. Inte så mycket annat. Och i det här fallet så har vi fastnat för två spelare. Utifrån att vi tror att det är det som gör att vi blir så pass kompletta som vi kan bli inför en säsong som vi står inför. Sen som alltid vet vi att det troliga är att troligtvis så är det sommarfönstret som kommer att avgöra serien i alla fall i slutändan. Så att vi ses igen kan man väl säga på den. Det är med stor glädje och stolthet som jag kan konstatera att en spelare återvänder till AIK. Det finns de som tror att det har funnits någon slags schism. Det kunde inte vara mer fel. Jag har aldrig varit gladare än nu när jag får hälsa Henok Goitom välkommen tillbaka till AIK. Vi har även gjort klart med en forward från Bosnien, Herzegovina, som heter Suleman Kripic. Vi tror att Suleman framförallt kommer att bidra med ett djupledsspel. Han är en naturlig målskytt. Han är väldigt rörlig i sitt spel, vilket gör att han kan hota motståndarna på en mängd olika sätt. Det tillsammans med Henok Goitoms väldokumenterade fotbollskompetens tror vi kan vara en alldeles lysande kombination för AIK fotboll. Och även tillsammans med de övriga forwards och fotbollsspelare som finns i AIK såklart. Henok kanske är den spelaren som jag har upplevt i AIK som har varit bäst på att göra andra spelare bra. Jag tror inte att det var någon slump att Eero Markkanen såldes till Real Madrid när han fick spela bredvid Henok Goitom. Jag ska be tolken översätta det till Kripicen. Får vi se var drömmarna tar vägen. Så, där är vi. Där börjar vi våran säsong ihop. Vi som sitter här. För er som tror att det här har varit klart länge. Ni kunde inte ha mer fel. För en halvtimme sen skrev de på. Så att ni som kommer att skriva som vi sa. Ni har fel. Då så, vi gör som så. Vi sätter på oss lite tröjor. Tycker jag. Och då har vi ju Henoks tröja. Som då blir nummer 36. Ska vi göra så? Varmt välkommen. Ingen såg handslaget. Nej, precis. Ingen såg handslaget. Kribic kommer att spela i tröja nummer 9. Frågor till de fyra gentlemännen så är de redo.
redo att svara på dem. Vi tar med bilder efteråt också. Finns det tillfälle för bilder? Ska vi ställa på utsidan? Ja, det kan vi. Ska vi ta någon slags gruppbild? Vi tar en lag. Vi tar en lagbild. På podiet kommer även en tolk finnas, så det är bara att ställa frågor på svenska. Ja. Härligt. Glada. Tack. Då öppnar vi upp för frågor. Varsågoda. Jag får en direkt till Björn då. Ja. Den här två nyförvärven, innebär det att man omställer ska bort eller ja, just nu är det ju 5 kontakterade forwards plus Daniel Moshito som tränar med oss. Som alltid i den här verktygslådan så är det bra om det inte blir för många verktyg i ett fack. Då är det risk att de hamnar långt ner i prioriteringen, vilket såklart inte är bra för utvecklingen. Så att det blir upp till oss att se till att vi hittar lösningar på det. Sen om det innebär utlåning eller om det innebär att man tränar på eller att man är med i AIK U19, det får vi se. Frågor till nyförvärven. Kan börja med Henrik då? Hur känns det att vara tillbaka i AIK? Stor glädje faktiskt. Skönt att allt är klart. Och jätteivrig på att få träna. Faktiskt. Samma fråga till Suleiman. Hur känns det att vara tillbaka i AIK? Pa prvo sam sretan što sam potpisao za AIK klub. Ipak je to klub sa velikom tradicijom i puno trofeja. Jag är väldigt glad att ha kommit till en klubb som är så stor och som har en sån tradition och så många troféer bakom sig. Flera frågor? Jag vet att ni sitter på en del. Ja, Henok, varför väljer du att komma tillbaka till AIK nu? Du var ju på gång i förra sommaren. Alltså, rent fotbollsmässigt så vet jag om att det är här som jag kan gå till träningarna med glädje som sen ger rätt fokus. Och det känns som att det är perfekt timing nu i och med att det är försäsong. Så att det är något som jag har saknat. Henok är 2 år och Kripic är 3. Jag tycker båda två har varit nyttiga erfarenheter, samtidigt också varit halvdana i och med att det har varit mitt i säsongen i båda klubbarna. Och därför är det rätt timing nu med AIK att komma, speciellt nu under försäsongen, bygga upp sig rejält och köra på. Mm. Är du bättre eller sämre eller lika bra som du var till? Ingen aning, förhoppningsvis bättre. Ja, man ska göra någon kort version av hela. Jag återvände för att vilja spela AIK utan att det fanns några garantier. Men till slut så kom det. Och det är väl någonstans lite grann att hoppet är det sista som lämnar en. Och ska vara helt ärlig, om det inte blev AIK så vet jag inte vad det skulle bli. Kanske hade blivit till med Vasalund, alltså så på den nivån bara. Men nu är jag här och det är otroligt glad och lättad. Italiensk media skrev att Vicenza var ute efter dig. Fanns man som sanning i det eller var det bara? De fick ett nej på en gång. Jag ville inte ens se kontraktet ens. Det var nej på en gång. Du kommer få jobba med Rickard Norling nu. Hur ser du på Rickards syn på fotboll? Vad tycker du om honom som fotbollstränare? Jag tränade, jag vet inte exakt hur länge jag tränade i somras, men väldigt svårt att få en hum. Så det är ganska svårt. Man måste vara med en tränare
lite mer än vad jag var i somras. Så att, men träningsmatchen har sett jättestabila ut. Lite grann så här läskigt stabilt på kort tid. Så att får man till en bra samarbete offensivt så tror jag det kommer gå bra. Nej, det är de inte. Vi lämnar in papperna nu i talande stund. Och sen så vad det gäller Kripic så är det ju arbetstillstånd på honom utifrån att Bosnien Herzegovina inte är med i EU. Så där är det lite längre handläggningstid, men det är Migrationsverket som sitter på den möjligheten. Så att ja, det får vi helt enkelt komma tillbaka med när det är. Det vore väl trevligt. Fråga till Suleiman då. För de svenska fansen som kanske inte har så mycket koll på den spelartyp liksom du är. Hur skulle du beskriva dig själv som spelare? Björn var inne på det tidigare att du var en djupledsspelare. Men om du skulle liksom konkretisera det lite mer. På något där vi i Telegrams när vi kackar sig med steg ratcha. Jag går till samt och trams där vi kanske. Ja ću vjerovatno to pokazati na terenu zato što se kad izađem na teren borim za taj klub u kojem igram. Tako i sad ovaj dres kad sam obuko, znači borit ću se za ovaj grb i daću sve od sebe, znači borat sam i to je to. Ja kommer att ge allt för att spela för den här klubben, för det här märket, för och jag är en stor fighter och jag kommer ge allt för att det ska funka så bra som möjligt. Estas na sua aí cuyo ni que me va ahí. Va ahí lo llama Dalia, me está Dalia. Pa, čuo sam sve najbolje, znači da su jedna dobra navijačka skupina, znači da prate znači igrače, znači maksimalno na svako gostovanje koje idu. Tu su praktički 12 igrač njihovi, čuo sam sve najbolje od što se tiče navijača, znači. A i o Ajku sam isto čuo sve najbolje i drago mi je još jednom i srećan sam što sam došao u taj klub. Jag har hört jättemycket gott om AIK och speciellt om deras hängivna supporter som verkar följa med både på bortamatcher och väldigt angelägna att få veta hur spelarna mår och ja, intresserade i största allmänhet. Så jag är oerhört lycklig att få komma hit och få spela för den här stora klubben. Det kan du ju alltid göra, såklart. Så länge fönstret är öppet så är det en möjlighet, såklart. Men i nuläget så tycker vi nog att truppen är stark som den är. Vi är nöjda på det sättet. Sen så, som sagt, så länge fönstret är öppet så är det en möjlighet. Så det verkar ju dumt att stänga fönstret för AIKs del just idag. Nej, att de ska bidra till att vi blir något bättre än förra året. Så är det ju. Det är ju i varje klubbs, tror jag, idé ligger ju att man ska bli lite bättre hela tiden. Och med den erfarenheten och det drivet som de här två spelarna kommer in, så kommer de att bidra med både energi och kunskap och skicklighet. Vilket gör att vi har möjlighet att bli lite bättre. Och det är ju att bli bättre. Inga fler frågor? I så fall öppnar vi upp för individuella intervjuer.